Hur skulle du haft det här? Den är 20, han är 200. Hur skulle du haft den? Då kör vi. Inge leder. Det säger domaren. Må inte mutbar nu. Nu kommer ingen. Titta, titta! Det är klart. Vilken spel. Han bott här sista veckan. Nu ska han räkna här veckan. Han kollar underlaget. Rosen är lös. Ja, vi ser. Spännande. Är den död? Den är död. Men slät är närmast. Slät är det. Ingen är det. Vilken förändring. Oväntad utveckling. Sista klotet för nummer ett. Sista klotet. Nu är det riktigt. Ingen press nu. Ingen press behöver. Ingen press behöver. Ett mål nu, sista klotet. Inge måste Inge! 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 Det är helt avgörande. P.A. Börjesson. Han spottar på klotet. Nu är det farligt. Han är nervös nu. Jävligt nervös. Ingen koncentrerad. Nu kommer det avgörande klotet. Han går upp i luften och det är inte tillräckligt bra! Ja, det var antiklimax där. Det skulle ju ingen haft. Låt mig säga till motspelarna idag. Tack för god match. Nummer ett. Men när ni har vunnit ska ni självklart få guldmedaljen. Så jag ber de andra ge er en stor applåd. Mm.
medaljer, utan ni går även hem med värdepris då. Det här är värda 900 styck. Så ni kan ta med er 5 vänner och få 90 minuter gratis. Fungerar här eller så finns det i Stockholm, Malmö, Örebro eller Köpenhamn. Varsågoda. Tack. Och här tar jag min del av er kväll slut. Vart jättekul att höra, hoppas tyckte det var kul att spela. Men som du sa, ni är lite hungriga. Så ni ska ju faktiskt få äta nu. Så om ni har en dryck kvar och jackor, plocka med er det så kommer jag visa er upp till ert bord. Så tack för mig.